Ja, kära vänner. Efter en lugn och sävlig vecka är det nu äntligen dags att vila upp sig över helgen. Det har inte hänt någonting. Absolut ingenting. Och det är framförallt, det är inte planerat. Det finns ingen regi bakom utvecklingen i det här. Det var nämligen så att Donald Trump, han blev president och bestämde sig på kvällen efter han hade blivit president att vi måste göra någonting också, måste säga någonting som vi låtsas göra. Så måste det ha varit. Ja, eller så var det på ett annat vis. Helt enkelt. Vad kan det möjligen vara? Kan det handla om optik? Kan det handla om att spela upp scenarier, utvecklingsriktningar, händelser som skapar en bild som människor kan identifiera sig med och sätta ord på? Kan det vara så? Kära vänner, vi skriver den 5:e, alltså den 5 november alltså. Och det är 2021. Och det är sista vardagen den här veckan och då minsann är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju som det är det här alltså. Det går ju lite framåt, det får man ändå säga. Och många saker ska tas upp. Och det går inte att adressera en enskild punkt och tro att man ska spräcka det här. Det går inte. Det finns kärnpunkter, absolut. Det gör det. Absolut. Och ja, monetärmekaniken är en av de delarna. Det moderna krigets beståndsdelar är också bärande delar i det här. Det handlar om informationskriget. Det handlar om informationshantering. Det handlar om telekominfrastruktur. Det handlar om kraftförsörjning. Det handlar om kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det handlar om strategiska förträngningar. Sådana trista, enkla storheter som inte särskilt många vill tycka spelar någon speciell roll i det här. Av en eller annan anledning så är det faktiskt så. Det ska man tänka på. Ja, vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Som sagt, det är klara problem inom alternativrörelsen att anamma den typen av betraktelser i analysen, eller om man nu ska kalla det för en analys överhuvudtaget. I de flesta fall är det ju inte frågan om det. Amerikanska medier har kommit en bra bit på väg när det gäller det här med monetärmekaniken. De, som sagt, det har vi sagt flera gånger nu, de ligger i den ändan och det tenderar att bli så att det måste faktiskt till lidande för att skapa visdom. Det är bara så. Och det gäller även i Sverige faktiskt. Det måste bli tillräckligt mycket sämre för att det överhuvudtaget ska kunna bli bättre. För att de förändringar som måste vidtas ska mötas av en tillräcklig förståelse. Det handlar om opinionen. Men ni ska ha det största av alla tack, precis som vanligt. Och ni märker med vilken hastighet det här rör sig. Ni märker med vilken precision vi uttrycker oss som individer och tillsammans i de här sammanhangen. Det är fullkomligt utan motstånd av den enkla anledningen att vi håller oss till att beskriva verkligheten. Medan de flesta faktiskt tyvärr ägnar sig åt att beskriva någonting som de anser främst ska gynna deras egen nyttomaximering. Ni ska ha det största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack för att ni följer kanalen. Ni ska ha ett jättestort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det här går
fantastiskt bra. Och jag vågar väl påstå att vi har väl, vi går ganska bra i takt med amerikanerna nu faktiskt. Det gör vi. Och man har ju konstaterat då att det här med Durhams utredning, det öppnade ett fönster, precis som vi sa tidigt att det gjorde. Det sa inte amerikanerna då, men vi sa att det var så det här skulle se det med, eller inte, Clinton Foundation och så vidare och Hillary Clinton. Och ja, vi minns vad Donald Trump sa 2016 angående diverse mutor, kallar man det ju för då i de sammanhangen. Men Sverige håller ju inte på med sånt, det håller ju andra på med bara. Vi är ju som sagt neutrala och en humanitär stormakt. Om detta kommer inte de lärde att tvista framgent. Det är helt säkert. Och den svenska självbildsrevisionen kommer kräva någonting av bibliska proportioner. Ja. Och det där med Bibeln kommer vi tillbaka till. Det har minst med Doggerland att göra. Och det har med vikingar att göra igen. Det har med... Hur levde vikingarna egentligen? Kan det vara något med deras levnadssätt som... kanske inte riktigt var... någonting som skulle kunna användas av makten? Kan det vara så? Det kan det vara faktiskt. Det ska man inte heller sticka under stol med. Men än så länge får vi hålla till godo med sådana här smaskigheter som att hemliga ljudfilen avslöjar skandalen i hockeyätan. Blöd ut Boden och Karlskrona. Och det här kan man väl säga är lite symptomatiskt just nu. Man måste också visa att den här bröd- och skådespelsindustrin faktiskt är rakt igenom helt värdelös. Alltså den fyller ingen nytta alls för samhället. Den skapar ingenting. Det är bara en, ja, vad ska man säga, opium för folket kanske man skulle säga. Man skulle vara lite engelsk-kinesisk av sig eller sådär kanske. Vem vet? Och ja, det här är ruttet så det räcker naturligtvis. Det är ju bara så. Det finns liksom inget annat. Det har aldrig funnits det heller. Någonsin. Vi vill ju gärna tro att det var så in i helvete bra och duktigt förr. Och det kan man väl ta först som sist också säga så här. Att det, dopingen i sig är ju lite intressant som fenomen betraktat. När det här då, en gång i tiden var det ju inte förbjudet överhuvudtaget. Då, så där, och det var liksom ingen diskussion om det då. Och sen var det då den här anabola steroiden vart ju tidigare klassat än vad androgena steroider blev som preparat då, eller prestationshöjande preparat. Och det där var ju också en sån här grej, kan man tänka baklänges i det, de här gubbarna som höll på med det där på den tiden då, de var ju liksom rätt så noga av sig, de var ju rätt, levde rätt strikt alltså på det viset. Men det upptäckte ju de ganska tidigt, det här med De aktas ju naturligtvis från allt som hade med östrogen att göra. De, ja, utom damer då naturligtvis. Det var de mer intresserade av naturligtvis också. Men ja, hur som haver där så... Det där fattar ju de rätt tidigt alltså. Det här med plasternas roll i det här. Och det var ju ett evinnerligt tjat på de här människorna som var då typ födda på 30-talet alltså. På, ja, och fram på 70, 80, 90-talet där på de... Ja, var fortfarande aktiva inom kraftsportvärlden. Så det var ju ett evigt tjatan om det här östrogenhavet alltså. Och det där var man ju tvungen att liksom råda bot på något vis. Så den förbjöd man ju då testosteron där tidigt 80-tal. Och det var ju liksom rätt många då människor i idrottsvärlden som tyckte det var ju konstigt att göra alltid varit tillåtet liksom. Vad är det här för dumheter? Det här kommer plasterna liksom. De lär ju inte minska. Och vad ska det här sluta någonstans? Och för att bättra på det här så kom ju de här grejerna in då med att man blev då en, under 80-talet och en bit in på 90-talet där, mitten på 80-talet och en bit in på 90-talet, då var det ju fullt med steroidstina yxmördare och knivmarodörer, och det var inte hejd vilka grejer, det fanns roid rage och det fanns alla möjliga sådana här varianter. Och det där var ju nu helt obegripligt för de här gubbarna då på den tiden. De fattade inte, vad var det här för någonting liksom? Det fanns ju folk som hade hållit på med det där hur länge som helst alltså. De har aldrig sett röken av de där prylarna. De fattade inte vad de snackade om. Helt enkelt.
Och det finns en klassisk historia där när SM i Enköping 84 var det. Och ja, det var ju Svenska styrk eller Svenska tyngdlyftsförbundet på den tiden då, som hade arrangerat SM där, och det åkte fast 13 stycken då på den tävlingen. Det var lite speciellt så där, men ja, och det stora affischnamnet var från Calcutta då, Sveriges Calcutta, och han var rätt stor och bullrig av sig där, och han tyckte det här var ju katastrof såklart. Och Expressen-reporterna tyckte liksom att ja, det var inte så bra det här. Ja, det är inte det som är katastrofen. Katastrofen var att Tommy Torstensson, som var generalsekreterare i förbundet, hade lovat att det inte skulle bli någon kontroll där. Det var lite så man såg på det där helt enkelt på den tiden. Det har ju blivit lite annorlunda. Och det är medierna igen alltså. Och det är medierna i de här sammanhangen, i idrottsvärlden i övrigt, som har i princip varit alltid lika moraliskt spantad. Det har ju liksom alltid gått ut på att vinna, där är det konkurrens då. Det är ju liksom det handlar om. Och då blir det ju på något vis, även om man så att säga, en del sporter inte alls har så mycket ekonomisk nytta att vinna. Men det kan man ju säga också, att när den ekonomiska nyttan börjar skjuta i höjden, så minskar liksom inte incitamenten till att ta genvägar och så vidare. Det är inte så. Faktiskt. Ja. En liten utvikning om det där. Vi kan hålla på massor med sådana saker, och det kommer vi behöva göra också av någon anledning. Ja, och månlandningen är ju på tapeten hela tiden nu. Den är lite som vikingarna. Och det handlar ju om stenar i båda delarna just det här, i det här fallet då. Så visar det sig då att kinesiska vetenskapen är helt förvånade alltså. Därför att de här månstenarna passar inte, som de har plockat hem nu, de passar inte alls med Apollo 11 då. Och det som vi har bedömt, det måste ju bero på att någon har varit på månen och sorterat de här stenarna ju. Eller då? Eller vad kan det bero på? Det där är ju åldersbestämningen, det är helt konstigt det där alltså. Hur kan det här komma sig egentligen? Jättemärkligt. Utan att för den skulle lägga en sekunds vinkel på att det är något annat än den offentliga historien. Det lär ju visa som det är det i så fall. Det kommer ju aldrig att komma undan. Och det lär vi ju få se. Och det skulle ju vara jättepinsamt om de har ljugit om det där så länge. Då finns det ju fog för att misstänka att de faktiskt har kunnat ljuga om annat också. Så är det ju. Det får man ju faktiskt vara ärlig och säga. Det är inte bättre än så. Jaha. Och ja, universitetschef på Stockholms universitet och utpekad för jäv, anställde dotter och pojkvän. Och jag vet inte faktiskt om det blir så mycket mer Stockholmsbyråkratiskt och lite allmänt svensk sådär, men en bra, ja, ett bra modus operandi helt enkelt. Och gör det Stockholmsbyråkratiskt, och det är klart att alla tycker det är fint alltså, och så ska det gå till. Ja. Eller så är det ju inte så då. Men som sagt, vi rubbar inte gärna vår självbild. Vi släpper inte gärna våra egna känslogrundande värderingar. Det kan helst någon annan göra, som vi kan peka på med fingret. Och vi pekar gärna så här då. Och då har vi de här tre fingrarna. Ja, de pekar hitåt. Och en pekar möjligen uppåt, men med pekfingret pekar vi åt målet då. Är inte det lite konstigt? Det måste vara lättare än det verkar just nu, tycker jag. Jaha, SAS, Vattenfall och Shell, minsann, satsar på fossilfritt flyg. Och det vet inte jag om många tror på det här egentligen. Men för nu börjar det bli så att nu måste folk förstå. För nu kommer man bli tvungen att sätta 1000 spänn liten motsvarande då, metaforiskt då, för att folk ska begripa någonting. Det går inte att sitta och lalla och folk ska strunta och tycka de vill inte bry sig och så vidare. Det finns ingen tid i det längre. Det här måste börja exekveras förståndsmässigt hos fler människor. Det är bara så. Och tro mig, det är planlagt. Det är något så in i helvete planlagt dessutom. Och det är nere på i princip individnivå när det gäller då de som spelar mera
framträdande roller i det här, eller vad man ska kalla det för då. Det har mätts ordentligt. Hys ingen oro för annat. Ja, Joe Biden, han blev då tvångsevakuerad från det här COP26-mötet innan han skulle hålla tal då. Och man beordrade då publiken att skingras. Och det verkar väl konstigt, och efteråt kom man då med en konstruktion över att det var någon metangasläcka i det här. Det är mycket märkliga saker som händer nu. Och det där blev ju ingen succé heller. Det blev det ju inte. Nej. Det var konstigt. Och hela den här kulissen med klimatfrågan där. Hur var det egentligen med det? Vi återkommer strax till det. I det här. Jaha, och tidningen Hälsa och Funktionsmedicin hörsammade en bön från er undertecknad i den saken. Jag har ju alltid hävdat då att de här frisersalongerna då, de innehåller lite kemikalier då, sådär. Ska man ha en biltvätt till exempel, då är det jävla väsen på miljöhälsa och annat. Håller man på med frisyrkemikalier, då är det nästan ingenting. Och det kan man kanske tycka lite eljest, för där finns det ju en del. Och när det står till exempel då på schampoburken då på frisersalongen, står det Matrix. Och modellen på det här schampot, eller vad man kallar det för då. Ja, det heter The Final Solution. Men känner man inte då liksom lite spontant att ja, alltså, jaha. Sen blir håret snyggt för alltid då, eller vad fan menar de liksom? Ja, det är lite grann som i affärerna eller på ICA kanske sådär. Så har man den här apelsinen med gloria på. En apelsin med gloria på. Och heter den här juicen Innocent? Jaha. Ja. Det kan man ju tycka att alltså fler borde reagera på. Men nu visar det sig i alla fall att kvinnor som regelbundet färgar håret och använder kemikalier för att göra håret rakare har en ökad risk för bröstcancer jämfört med kvinnor som aldrig använder den här typen av preparat då. Men inte kan väl någon ha gjort sådär med flit väl? Det kan det ju inte vara. Då skulle ju någon ha sagt något. Och det som är lite intressant nu fortfarande, det är ju det här att det verkar ändå finnas människor som på något vis tror då att det här liksom, det här är inget primärt syfte med den här typen av produkter. Att skapa mer försäljning i form av, alltså synergieffekter då i förhållande till andra produktionsinriktningar på saker man säljer då. Det är inget sånt alltså, menar man då på. Och ändå ser det ut som det gör. Man kan säga så här att det har ljugits så mycket i de här sammanhangen. Så det är faktiskt oerhört svårt idag att med handen på hjärtat säga att det har varit något som helst bra med det här någon gång. Det tog inte många minuter, om det var så ens från början. Sen tog det fart. Åt fel håll. Det är bara så. Och det måste man acceptera nu. I det här. Det går liksom inte att tro att det ska ordna sig. Och vi röstar på dem där. Så kommer de liksom att. Ja, men det kommer fixa så här. Nej, det kommer det inte att göra. Det kommer det absolut inte att göra. Det är bara så. Varenda myndighet. Som har tillsynskontroll. Är. Givetvis korrumperad. Det är ju närmast tjänstefel hos de anställda inom olika företag och inte försöka utnyttja den möjligheten för att öka företagets vinst. Det är ju bara så. Och vi har inget tjänstemannansvar av den anledningen till exempel i det här.
och antalet fällda för stora mutbrott. Det är hisnande alltså. Ekobrottsmyndigheten är fantastiskt. Finansinspektionen lika så. Ja, det är bara att konstatera det att de är inte värda sitt salt i ljuset av verkligheten. Och har aldrig varit heller. Så är det bara. Risken för omfattande störningar när banksystem kopplas samman. Och det kan man ju tycka är lite sådär anmärkningsvärt. Att de här kopplas samman. Men fortfarande, det är ju många av de här sakerna som inte alls behövde se ut som de gör i det här läget. Det skulle kunna vara helt annorlunda. Vad är anledningen till att vi ska, så att säga, låna våra pengar till en kostnad och ränta för att det ska existera pengar i ekonomin överhuvudtaget? Ja, men den kostnaden faller ju med, vad ska jag säga, skatter och allting. Så den fördyringen då, när man säger så här, efter skuldmättnaden, så är det i vart fall över 50%. Alltså när varje enhet pengar som tillför mer finansiell belastning än vad den kan tillföra möjlig produktiv nytta. Så. Då går det ju liksom baklänges. Så växer räntekostnaden snabbare. Och då har man kommit till den punkten där tangenten i den här exponentialfunktionen är 45 grader då. Kan man säga, om man vill vara lite krånglig i de här sammanhangen. Någon kanske är road av det också. Ja, det finns en jättestor risk när man kopplar ihop system att ett fel jobbar sig vidare och påverkar väldigt många system, säger Robert Lagerström, IT-forskare vid KTH. Och Swedbank säger sig veta vad orsaken till driftstörningarna i måndags då. Det visste de redan från början i princip, men de är förtegna om varför banken hade problem. Och det är ju så här att någonstans så måste det tas i ett system i bruk och drift som är, så att säga, övergångsmässigt kompatibelt med vad som ska bli sen. Och det här måste ju i sin tid kunna anpassas till det rådande opinionsbildningsklimatet i respektive land. Amerikanerna har med viss naturlighet en rätt så att säga, efter, om vi säger så här, ett 50-tal år eller så där, kanske till och med ännu lite längre naturligtvis, men ja, med freeride-effekter, alltså när man ska vara världshandelsvaluta till exempel, då går det ju åt mer, va? Så det är ändå som Bretton Woods naturligtvis så, men om vi säger så här, efter man släppte och gjorde petrodollar av alltihopa i fall, så har det ju blivit en hel del, ja, goda effekter för amerikanskt vidkommande här. Och de vill ju gärna tillmäta sig själva och sin egen förträfflighet som anledning till varför det blev så. Det var inte liksom något annat, eller det var inte någon jävla monetärmekanik som låg till grund för det, utan det var liksom, ja, amerikanskt mod och så, alltså manlighet på hej och hå. Och det är ju någonting som man har att hantera i USA, och det gör de ju rätt bra, det ska man inte ta ifrån dem heller, det är så är det. Och vi har ju en liten annan läge, vi har ju lite lättare att se vad som är spets på det här. Och när de börjar prata nu om Hillary Clinton via det här dörranfönstret och via då, ja, Sassman och den här senaste då och så vidare, när det kommer leda in då på till exempel John Podesta, DNC, Seth Rich och så vidare i de här sammanhangen, så naturligtvis Hillary Clinton och George Soros och så vidare. Och så kommer man ju hitta Carl Bildt, och man kommer hitta Brookings-institutet och så vidare och så vidare och så vidare. Och Robert Kagan och Victoria Nuland och så där, allt det här. Då vet vi ju liksom, det finns ingen möjlighet att de hamnar någon annanstans än där vi beskriver att de kommer hamna. Och då ska vi faktiskt vara de första att applådera att de faktiskt kom dit. För det är mycket lättare för oss som sitter här. Vi behöver bara ta... Men alla vet vad Ericsson är för någonting. Och alla kan göra en Kalle Blomqvist här idag. Det är ju inte svårt. Men så har inte de. De har ingen aning om vilka bolag som står för telekominfrastruktur och såna här grejer. Det är alldeles säkert. På det viset. Jaha. Och... ja,
det går ett system ner så går flera ner då, då. Och det här kan bero på att det här förmodligen var ett resultat av ett systemsfel som Swedbank har koll på, men är för tekniskt komplext att gå in på, tror Robert Lagerström då i det här. Och jag vet inte, som sagt, det är någonstans, det behövs ju till exempel ingen valutamarknad i den meningen om man har en kvantumdator som står för clearingen istället. Då behöver ju inte folk som sitter och spekulerar emellan och håller upp då och låser valutamängder och använder då det som en handelsvara. Det är ju ingenting som gör någonting billigare i alla fall, det är alldeles säkert. Eftersom drivkraften bakom den typen av hantering alltid är ett enskilt vinstmaximeringsmotiv. Så, och det får man ju fan med börja begripa här nu. Och den här är inte sista gången det här händer, sig någon här Lagerström då. Den här gången var det Swedbank, nästa gång är det ett annat företag, kanske en annan bransch, säger han då. Och ja, det får man väl ge honom ändå. Det kan du då. Och det vore väl konstigt annars i de här tiderna. Absolut. Det är ju lite snack om de här techföretagen och plattformar och allt vad det är. Och det hänger ju naturligtvis ihop inom ramen för den fungerande telekominfrastrukturen. Och det kan ju vara bra att minnas i de här tiderna. Bättre än tidigare till och med. Jaha, Ryssland och Kina kräver att FN häver sanktioner mot Nordkorea. Och det måste man ju säga är lite passande. Lite grann nästan som breden väg för herran. Och ja, vem det skulle kunna vara som kommer in som en fredsängel när det här har, så att säga, stelnat till lite grann parterna emellan, åtminstone utåt sett eller som teater betraktat, så kan vi väl tänka sig att någon kan komma in där då som en nästan på vitspringare alltså. Och få lite då sådana här mnushinska hero-making-effekter alltså. Han var ju då den här Mnushin, han var ju en lite inblandad i det här med Hollywood och filmproduktioner och såna här grejer. Och man kan väl en del dramaturgi får man anta i det sammanhanget. Och med avseende på vidden på de olika planeringshorisonterna i det här sammanhanget så kan man nog misstänka att det har planerats rätt så långt fram helt enkelt. Och det ska landa där det ska landa och inget annat. Jaha, och covid-19 kan bli Kinas nyckel till vaccinmarknaden. Och det här är ju lite speciellt då. Och det är nog så att de här immaterialrättsliga omvälvningarna som står för dörren inte är vad som minst kommer att förändra bilden av verkligheten hos människor i allmänhet i Sverige. Det är nog faktiskt så. Ja, och kan ju vara så att till och med de här telekombolagen, eller i allmänhet och ett i synnerhet kanske då ska vi lägga till då, har bedrivit något lite tvivelaktig verksamhet, ur ett moraliskt perspektiv i alla fall, när det gäller då det här, den här immaterialrätten, som man är så benägen att försvara annars. Vem var det som initierade det där förresten då? Ja. Det är ju som det är, så ja, faktiskt, det här med patent, det är ju någonting som, ja, det är ju egennyttigt naturligtvis, det är egennyttigt och syftande. Mm. Är det bra det för samhället? Ska det vara patent på virus som kan drabba alla? Är det rimligt det? Är det rimligt att ha ett militärindustriellt komplex som tillverka vapensystem och säljer dem och går bakom ryggen på sina kunder naturligtvis och säljer spionupplagor då till andra länder och så skapar man konflikter då med de här och så trappar man upp det där, så trappar man upp försäljningsnivåerna och så vidare. Är det rimligt att det ska vara så? Ja, det får ju en var bestämma sig själv för, kan man säga. Jaha, Kent Härstedt som var Estonia-överlevare tonar ner kritiken plötsligt och blir ambassadör i Singapore. Och jag vet inte riktigt om det var någon som på allvar trodde där att Kent Härstedt var något annat än politiker.
att göra det oacceptabla till någonting som går att tugga i sig är vad en politiker gör. Alltså, polityr sätter han på. Ja, man kan ju tänka att ja, det är lite pinsamt helt enkelt. Och det här med fria tider och de här i det här, de verkar ju liksom glömma hela tiden. Vad är liksom syftet och vad kan människan ha tänkt i det här och så vidare. Det här går ju om igen hela tiden. Det där är lite sådär eljest ska man väl nästan säga då. Det är otroligt vilka missar man gör mellan varven här alltså. Jaha, Magdalena Andersson, mest bolånegödande finansministern, hävdar man då från Vina Fria Tiders sida vidare då. Och jag vet inte, det är klart att det är svårt att räkna ut det här med att det är tillväxtberoende system då, i och med att räntekomponenten finns där på den här enskilt kontrollerade, ja, räntebelastade skulden då, va? Och att det är det som driver på det här tillväxtkravet. Och det är därför man har ett inflationsmål och man måste öka den här penningmängden med si och så mycket för att det här inte ska bli en, ja, deflation då, eller deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Det är ju där vi står idag alltså. Det är ju färre jobb på det viset då, med massor med annonser i tidningen om att det är massor med jobb, mer sådär. Men så är det alltså inte. Och är det så är ändå i den relativa betraktelsen så är ju då, ja, må vara jag, att ekonomin är så mycket större i alla fall då, så realekonomin relativt den finansiella ekonomin, den krymper i alla fall då. Så har de växt med en enhet då i den reala ekonomin, så har i alla fall den finansiella växt med många fler enheter hela tiden. Och de antalet som skiljer det avståndet blir bara större och större. Alltså nu går de ifrån varandra helt enkelt. Ja, och när då X22 börjar, och till och med amerikanerna alltså börjar förklara det här med att man alltså lånar betalningsmedel till en kostnad av ränta. Alltså, jaha. Men då är det som det är helt enkelt. Och det får man faktiskt minnas lite nu. Svenska storbanker stoppar lettiskt försvar. Och det är oetiskt, hävdar man då. Och det handlar om då att man i Baltikum har velat köpa den här vagnen Patria då. Och då skriker alla då liksom att, ja, titta här, de ger sig på storbankerna som svenska och så vidare. Men det finns ett klart problem med det här, med att det är att Patria suttit ihop med Hägglund så länge som helst. Och det är förmodligen numera då uppstyckat för att dölja det som är, annars blir det ju jättefånigt alltså. Men det är ju inte samma sak som att det inte är så längre. Det är ungefär som att säga att Stora Enso är ju finskt. Mm. Säkert. Så ja. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det är inte mycket att säga egentligen här. Det är ju liksom bara att konstatera att det är fånigt, tramsigt, dumt. Och inte mer. Och vi tog upp staden Västervik lite grann, och det finns en trevlig tidsaxel där över historien långt bakåt, och det kan vara värt att läsa igenom den som vet lite grann översiktligt vad var det som hände egentligen under lång tid. Och om man sen stoppar in lite industrihistoria i det här, ja, då får man en ännu bättre bild. Tar man sen och för in lite monetärmekanik i det här, ännu lite bättre. Lägger man på kryddarna anrättning med, ja, det moderna krigets komponenter till exempel, ja, ännu lite bättre. Och så kan man hålla på sådär, så får man rätt bra bilder till slut då. Riksbanken inför nytt system med digitala pengar, och det kan man ju säga var väl inte sådär särskilt oväntat. Och det, på något vis så kan man ju inte låta det här gå omkull hur som helst, för då kommer det bli kaos. Och då är ju de här digitala pengarna naturligtvis ett sätt att komma ur det här. Men lite grann som Evergrande-exemplet i Kina.
Om nu inte den här ägaren kan betala de här 300 miljarderna dollar då, utan han hade borta. Ja, och då lär han få lämna ifrån sig sina aktier också ifall den kinesiska staten ska gå in och backa upp det här. Så är det också. Och därför kommer det lite olika manövrar nu när bankerna faktiskt agerar på ett sätt som inte direkt pekar på att de tänker försöka bevara det här särskilt mycket längre. Och varför gör man då så här till exempel? Ja, det är ju så här att det här är kärnan i det här. Så är det. Men vi får nog räkna med att det skulle kunna vara en bra grej också att ha till exempel utbildningstv över jul när folk inte har något att göra och blir tvungna att sitta hemma och glo bara. Och dessutom inte ha så jävla mycket mat så de håller på att käka sig trötta hela tiden. Men jag vet inte, någon kanske har tänkt på det där med jultomtens verkstad och såna grejer. Vem vet? Det lär vi bli varse helt enkelt. Och ja, som sagt, det här har ju vi pratat om rätt mycket med de här digitala pengarna, framförallt det här med skuldmättnaden och så att säga den ackumulerade räntekostnaden och så vidare. Och ja, det är inte alla som pratar om det helt enkelt. Komplicerat begrepp, sa han som sitter i Nobelpriskommittén, eller till Alfred Nobels minne i alla fall, ekonomipriskommittén, som dessutom var professor emeritus från Handelshögskolan i Stockholm. Jaha, det är ju lite anmärkningsvärt det här. Många saker nu. Och jag tror inte att jorden har upplevt det här tidigare. Det vet jag ju naturligtvis att de har. Men många saker går ju igen då här. Och det här med att amerikanska militären tränar olika förband på olika håll. Det här med instruktörsförband och så vidare. Det är någonting som Sverige har ägnat sig åt under lång tid också. Vad är det för några förband egentligen? Är det bara reguljära förband? Inga paramilitärer? Nej. Inte. Nej. Vad är det för intressen som finns i regionen? Finns det enskilda nyttomaximeringsintressen i regionen? Till och med kanske anknytning till Sverige? Finns det det? Eller har det funnits det någon gång överhuvudtaget? Hur är det egentligen? Och man måste vara lite mer noga och gå lite mer noggrant fram i sin analys. Inte bara hoppa till sista rutan direkt hela tiden. Man måste kunna följa resonemanget konsekutivt alltså. På varandra följande alltså. Och Ford blir den första amerikanska biltillverkaren som inför obligatorisk vaccinering för 30 000 arbetare. Och ja, vi sa väl att nu flinar ju inte Henry Ford i sin grav i alla fall. Han anar nämligen argan list, därför att det här är precis som i Australien så att säga. Det finns ett klimat i USA. Och liksom, ja, utbildningsklimat eller ett socialpsykologiskt klimat helt enkelt. Och tillståndet på det här klimatet, det måste man ta i beaktande. Alla vet ju det här med Detroit och bilar och bla bla bla, hur det har varit. Och alla känner igen lite av det där. Det satte spår i musikindustrin och så vidare och så vidare. Ja. Men plötsligt. Ja, ja. Och Ford byggde till exempel upp den sovjetiska industrialiseringen. Och Ford fick någon liten medalj där av han lilla gubben med mustaschen där. Ja. Men det var ingen som kände någon annan. Samma utmärkelse fick för övrigt en här Jakob Wallenberg, va? Eller var det Marcus det som fick det då? Whatever. Vi har kört det där så många gånger nu så att det tror jag nästan borde räcka. Starka reaktioner kring Härjeåns avgift och solcellsråd. Nu eldar vi för kråkorna, det vill säga man får betala då moms för mätningen av det producerade i det här producerade överskott när man får man betala tillbaka det här då.
Det var väl en rätt så rejäl blåsning det här. För de måste lyfta momsen på något. Nej. Men det är lite speciellt tror jag. Faktiskt. Men det krävs lite mer optik här för det här ska landa där det borde landa. Och Norge är naturligtvis platsen där den amerikanska reguljära militären då alltså sätter upp ett sjukhus i en, ja, ska inte säga gruva, men nere i bergrund då. Och det är ju också ganska sådär typiskt nu här. Då gäller det att trumma upp lite för att det kan faktiskt bli ett varmt krig då i det här. Fast på allvar så är det nog ingen som tror på det, faktiskt. De flesta fattar liksom att det här med stridsuppgifter det, och vapensystem, det nej, det kan nog inte bli så i alla fall. Det behöver man inte kunna så mycket att förstå faktiskt i det här läget. Och antidepressiva medel då, eller substanser då, och det är fluoxetin till exempel, det här med Prozac och Fontex och de här som var på tapeten för massa år sedan, som då ska hjälpa mot att man hamnar på sjukhus i covid. Och nu får man nog anse det hyfsat utrett att det här med covidiotin ändå är en form av statistisk övning i de här sammanhangen. Man har tagit i Italien till exempel, som man, ja, då var det 150 000 då som man hade granskat eller sagt hade dött. Och så det visade sig att det var ju inte riktigt, det var mera fyra, men det var ju bland de här fyra så var det dessutom, så det var ju sådana PCR-tester i alla fall då, vilket i sin tur ledde fram till att det kanske var några hundra eller sådär, de är väl inte riktigt klara än med det där, men det är inte riktigt samma hära då, om vi säger, i målbeskrivningen. Så det kan man ju tycka är lite lacho att de har gjort så, helt enkelt. Ja, och det är många som hamnar lite tokigt till här. Och trycket på delar av den alternativrörelsen ökar ju då nu. Och det görs av de som bekämpar den djupa staten. Och man kan titta då hur det visar sig då i USA. Eller rättare sagt, egentligen inte visar sig så mycket egentligen. Men man exponerar i alla fall då att den här alternativrörelsen, den är ju fan fullsmetad med människor som helst ska tjäna en hacka själva först och främst på den här verksamheten. Och det kan man ju tycka är lite beklagligt, men det måste ju faktiskt fram också. Det här är inte en situation där alla människor är och gör precis vad de utger sig för att göra och vara. Det är ju faktiskt så. Och de bedömer inte sig själva som sådana att de är egentligen värda att bry sig om då, med mindre än att de har yttre omständigheter som belyser deras förträfflighet, va? Ska man inte ens få ha en sportbil, känd alternativ rörelselirare då, en gång i tiden där, typ 2014-15 kanske, jag kommer inte ihåg. Något sånt där. Ja, det var väl lite käckt, sådär. Och ja, New Jersey-guvernören, han ja, han vann då här, och det var ju med 20 000 röster efter att han helt mystiskt fick 40 000 röster, poströster alltså. Ja. Och att Sverige byter ut sina identitetshandlingar eller ser till att de ska ha fingeravtryck till exempel. Vad gör de det för, tror jag? Bara sådär. Ja, man kan väl säga så här, det blir nog inte så mycket poströster framgent som det har varit i alla fall, det tror jag helt säkert. Och det kan vi ju komma ihåg alltså. Och ja, det här kommer alltså efter uppenbara problem identifierades över en natt där 40 000 valsedlar tilldelades Murphy i Bergens län efter att länet rapporterades som 100% färdigrapporterat. Det är ju lite sådär osnyggt, får man ändå säga sådär då. Och vi har tagit upp det här med Greta, vi tog upp det här med Madonna senast. Att det här är ju faktiskt en bra grej att göra då. Man ska ju liksom sno helgonen av dem och så får helgonen förklara liksom. Deras helgon.
Det är en bra grej alltså. Och det ska man ge Carl Gerd också naturligtvis. Han har ju faktiskt skrivit det här så bara med det lilla helgonet. Det är ju lite grann av våra så att säga folkkära idéer eller svenskkulturella storheter. Ja, allt från heliga Birgitta till Snodas alltså. Ja, det är lite på. Och nu tycker jag i alla fall Greta då att ja, ni kan ta era jävla klimatmöte och stoppa upp det där solen aldrig lyser helt enkelt i VA-gången. Och det är ju lite intressant, det är många som inte trodde det där, men ja, som sagt, hon kom till Rom höll jag på att säga, men då bar hon inte längre Tagel Särka som, eller då blev hon pigg som Guttaberka. Det var som det var va, och så kan vi inte ta vad Alfredo gjorde och så här grejer. Det där är som det är nu. Och frågan är ju då, vad gick Greta, alltså vilken grund var det egentligen till att Greta-projektet gick igång överhuvudtaget? Hur kom det sig liksom? Ja, så mycket kan man ju säga att från 2019 då var det ju uppenbart, då var det öppet vem som bestämde. Alltså, det var Department of Justice helt enkelt. Och sen har då passande nog Eriksson lyckats bryta mot den här överenskommelsen dessutom. Och det får man ju säga originellt, trots allt. Det är värt att reflektera lite över de här sakerna mellan varmen. Det är det faktiskt. Jaha, och när det gäller då riksbankscheferna då Åsa Nisse och Skingsley och de här, så säger man då i olika sammanhang då, en Olle Lundin professor i förvaltningsrätt vid Uppsala universitet till exempel då, att ja, det finns regler men ingenting händer om man inte följer dem, absolut ingenting alltså. Kommer det som en överraskning för någon eller på något vis? Men som sagt, det är BlackRock som är grejen i det här. Och vad BlackRock har bedrivit för verksamhet, vad man har gjort och så vidare. Precis som man lyckas med konststycket, då får det framstå som att amerikanska centralbankschefer hade gjort precis samma sak. Och där fanns BlackRock som rådgivande även där alltså, när det gällde företagsobligationsköp ifrån centralbankens sida. Är det bara slump? Kanske det. Vi får se. Helt enkelt. Ja, nej, så värdelösa är inte de datorerna helt säkert. Det kan jag garantera faktiskt. Jaha, IEA. Uppvärmning stannar på 1,8 grader om löftena hålls där. Tack vare metanavtalet alltså. Nu gäller det att rädda hem det här alltså. Och påstå att man är ju, det har ju liksom gjorts en del här nu och nu jävla händer det grejer. Och det är ju så pinsamt så det är inte klokt. Och det här är en klimatcharad utan dess like. Och den har hållit på länge som bara den alltså. Ja, och hur botar man det här Stockholmssyndromet? Jo, precis som vi sa tidigare alltså. Man snackar med Madonna för 100 år sedan alltså. Och säger det kommer ske det här och det här och det här. Först flaggar upp under en tid och sen så blir det over the top. Och du är liksom deras ikon så. Så gör vi. Om inte du vill göra så med oss här nu, då har vi en annan idé om vi gör med dig. Så. Och det är vad som går hem då helt enkelt. Storbritannien blir första land med att godkänna covidpiller. Är inte det fantastiskt? Jag vet inte liksom. Och det här är ju lite konstigt också. Vad ska man säga? Alltså, ja. Moln upp i ravir. Jaha. Ja, ska jag säga. Jag vet inte det. Vad är det man ska säga om det här egentligen? Hur vet de att de har covid för det första? Men det testerna funkar.
Inte det lite speciellt? Jo, det kan man tycka faktiskt. Det tycker jag. Så är det ju. Mm. Udda, om inte annat. Börsfamiljer, Kinas Li jagas av Wallenberg. Det här är naturligtvis en riktig drapa. Och nu är den här Li-familjen är synnerligen mäktig och det är målfoto mellan utmanaren Li och Sveriges mest berömda finansfamilj Wallenberg. För närvarande är det fördel Wallenberg. Ja, tror någon det. Och så räknar man upp då vad Wallenberg kontrollerar och så vidare. Och det här är ju återigen, det ska skärpas in nu vilka som är vad. Och ingenting annat, det är det det handlar om. Och när då till exempel USA kommer och knackar på dörren nu och säger så här, men det här ser ju fan inte klokt ut alltså. Vad har ni gjort jävla befolkning egentligen? Är det här en medveten upplyst befolkning? Knappast, då hade ni inte befunnit er där ni befinner er nu. Nej. Och vi ska nog inte så att säga inteckna oss för hårt i att omvärlden kommer visa mycket stor förståelse för vårt beteende. De kommer inte känna stora sympatier med det alltså. Särskilt inte USA som har faktiskt offrat massa människor på det här. Den falska solidaritetens altar då. Och det kan man ju liksom, ja, jag vet inte. Det kommer att bli vad det blir för den här befolkningen, alltså oss. Det är liksom inget snack. Och i svenskan räknar man upp en massa människor som har då gått om finansiella muskler, eller resurser ska vi säga. Juridikprofessor om Ingves, han tycker det är uppenbart jäv naturligtvis. Och ja, man kan ju brotta ner det här lite, eller bryta ner det i vart fall. Och då kan man ju konstatera då att jordens största investerarbolag BlackRock har ett pågående konsultuppdrag hos Riksbanken med obligationsköp. Bolagets storlek och inriktning gör att offentliga institutioner över världen i allt större utsträckning förlitas på bolagets råd. Men det finns en intressekonflikt. Ja, det finns, men det gäller mot den djupa staten alltså först och främst. Det är ju det här handlar om nu. Och det måste man nog faktiskt börja tänka på i en större utsträckning på många håll. Att det här är planerat med ett form av syfte då. Och det kan man ju bra och kunna faktiskt känna till också. Det är inte så dåligt. Det är ett gnäll på det där alltså, och det är upp med Riksbanken i ljuset av verkligheten. Och finansmaggan höll jag på att säga, men numera, ja, vad ska vi kalla den för? Landsmoderna, så får vi väl börja med i alla fall. Så det kommer att bli värre. Och hon har ju då sin man då ja, på Handelshögskolan, och det här är ju någonting som är lite eljest, skulle man väl kunna påstå. Och ja, Friberg var Wallander-postdoktor 98-2000, forskarassistent 2000-2001, docent 2001-2008 vid Handels då. Och 2007 partnerprogrammets forskarpris vid Handelshögskolan i Stockholm med motiveringen för hans omfattande och insiktsfulla forskning om hur individers och företags internationella handel påverkas av valutaregimen. Och ja, vad ska vi säga, han verkar vara initierad här i den här frågan helt enkelt då. Om det sen är någonting bra eller vad det är för någonting, det är möjligtvis någonting man kan diskutera. Pedofrasi är alltså att använda ett barn för att dölja sig själv då. Man säger nog inte någonting själv, utan man skickar fram unge som säger någonting. Och det har vi gjort en liten, vi har inte alls gjort, men Johanna har gjort i alla fall en bild av det här, och det kan ju vara bra. Och som sagt, i ljuset av att det har varit slackel på väldigt länge på familjen Wallenberg, så är det ju frågan om i vilken, ja, så att säga, massäck i ryggsäcken som man startade det här Greta-projektet egentligen. Tittar man på de här bilderna med hennes mamma och han Thunberg där, känns det som att det kan, måste vara så att det är ingen som har tänkt det, utan det är bara liksom i princip dumt i huvudet liksom. Ja, det kan man ju kanske tycka då, men det är inte riktigt det. Det är det faktiskt inte. Nej. Ja. Vad ska vi säga? Det är, ja, vi har väl reciterat Jakob Wallenberg här också då. Och den globala elitens klagomål att Greta Thunberg kritiserar
utan att komma med lösningar är orättvist. Det säger investorordföranden Jakob Wallenberg som lyssnat på den svenska klimataktivisten tal i Davos på tisdagen till Svenska Dagbladet. Ja, vad ska vi säga? Det är ju bara så. Kungamakare eller helgonskapare? Hon är ju lite helgon här nu i landet och det är väl det som är mest effektivt. Sänk helgonen, ta ner helgonen. Då blir det lättare. Ja. Jaha, och myndigheterna då frihetsberövar analytikern som bidrog till Stildostjen. Och det kan man ju säga är lite eljest. Och det är ju bara så att nu fäller man upp båda rutorna då i den här hanteringen angående Hillary Clinton i USA. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Det kommer ju att spela upp sig som det ska och det kommer inte bli på något annat sätt. Det kan inte bli på något annat sätt heller. Så det är bara som det är. Ja, jag vet inte om det finns något att säga om den där grejen. Det är, till exempel New York Times kom den och det säger ju någonting också. De har ju ett opinionsbildningsuppdrag som i vart fall inte kan missta för att vara någonting annat än gynnande för den djupa staten. Så är det i alla fall. Och det är många grejer som går i varandra och sen är det ju det med Perkins koj, det är det här med Seth Rich, det är liksom Clintons, det är Podesta och så vidare. Och det är inte mycket att säga om helt enkelt. Vi får väl se hur mycket det kommer inom några dygn här nu, men det känns som att det måste nog ta lite tempoökning här nu. Nu går det för sakta tror jag. Norges regering vänder därför och stoppar SJ från intåg i Norge. Och det kan man ju tycka är lite udda. Ja, kan man ju tycka. Men hur mycket kontrollerar de det ändå? Vilka kontrollerar vad egentligen här? Nödbromssystem, alltså alltihopa. Ja. Och det är dags att fundera på det här med infrastrukturkontroll eller infrastrukturell kontroll. Vem ska kontrollera vad av vilken anledning? Med vilket syfte? Och så vidare. Och det är ju lite sådär värt att tänka på. Cementaägarens vd behöver höja priset kraftigt i alla fall. Och ja, du, kära Gud, det där vet jag inte om vi har så mycket att säga om egentligen. Är det där en samhällskritisk strategisk produkt eller så? Varför har man inte sagt något tidigare? Kommer man på det nu liksom och så vidare? Och ja, det är ju liksom jättekonstigt det här alltihopa. Det är ju det. Vi får avvakta och se helt enkelt vad det där kan leda till. Kinas väg till koldioxidneutralitet är 150 kärnkraftverk. Och det kan man ju säga är rätt många kärnkraftverk. Och svenska politiker är ju inte så entusiastiska och det är väldigt dyrt med några kärnkraftverken, säger man. Ja, vi får väl se hur det är med det. Och i Sverige offrar vi miljö och klimat genom regleringen av älvarna då. Och det här gör ju att Östersjön dör. Och när Östersjön dör så blir det rätt tjurigt i det här landet, det kan jag garantera. Så det måste avregleras och det är på gång. Då kommer avreglera älvarna. Det måste bli en helt annan variant här nu. Helt säkert är det så. Ja, många tycker det här är konstigt. Och som sagt, den här Stildossier-gubben, han är där han är. Och man kan ta och googla Carl Bildt och Brookings till exempel i det här. Och den här Danchenko har naturligtvis jobbat åt Brookings naturligtvis. Så vad annars? Ja, och det är det som det är helt enkelt. Varken mer eller mindre. Vi har lite Anderssonskan, Kalle höll jag på att säga, men Anderssonskan i alla fall. Hon... ja, det finns ju mycket kopplingar till Brookings om inte annat och då talar man om hennes kopplingar till den här herr Scholz då och det är Olaf Scholz och det finns nog en hel del i de här sammanhangen
som inte är färdigbelyst i alla fall. Så mycket kan vi vara helt övertygade om. Utan att vara det minsta rädda för att hamna på fel på bollen. Ericssons kunder i USA skjuter upp 5G-utrullningen och aktien vänder neråt. Mm. Passande nog helt enkelt. Det trappas upp nu ordentligt. Och ja, det är jävla otur helt enkelt. Telekombolagets Ericssons kunder i USA, teleoperatörerna AT&T och Verizon, det är den här med när Hasse, ja, har beslutat att senare lägga utrullningen av 5G på grund av oro för flygsäkerhet som vädrats av federala flygsäkerhetsmyndigheterna i USA. Det rapporterar Dow Jones med hänvisning till källor då naturligtvis. Det är ju så dumt så inte klokt alltså. Och jag är inte sådär, ja, Hans Westberg där och Hasse, ja, tidigare vd för Ericsson, anställd på teleoperatören Verizon, och i augusti 18 blev han vd och från och med i mars 19 är han då även ordförande. Vad säger det egentligen? Tänker jag inte tala om. Ni får tänka. Helt enkelt. Jaha, och vad har vi för skojigt sen då? Jo, ni kommer aldrig att tro det. Men i Kina händer någonting lustigt. Att militära generaler, alltså högst upp, blir arresterade för korruption eller frihetsberövade då, på svenska. Alltså. Medan spänningarna med Taiwan då, eller Taiwan-sund där, det ökar mångfald. Det är ju fantastiskt. Vad ska det bli av det här? Oj, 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 oj. Alla biter på naglarna till knogarna, helt enkelt. Och det är ju som det är nu. Jaha, och det är passande eller opassande tiden. Det är inte svårare än så, alltså. Ja, och på temat isberg som växer så svåger politik utbräckt i offentliga affärer. Tonen sätts från toppen. Fiskar utan huvud brukar vi säga. Men är det så då? Alltså? Jaha, vad bra. Hade vi rätt. Fast det är ju tråkigt att behöva ha rätt på en sån grej. Liksom. Då är det någonting mycket sämre än vad. Ja, men sådär. Problemet är att vi i Sverige inte betraktar det här som nepotism, säger Hayat Ibrahim, chef för IMN då. IMM. Och det kan man ju kanske tycka är lite onödigt så. Faktiskt. Det är lite dumt det här nu, rent utav va? Och för att göra hela lite dummare då. Mäklare varnas för självinträdande. Mäklare i Skåne varnas efter att ha sålt en lägenhet till sig själv. Och strax därpå sålt den vidare med en vinst på 300 000 spänn då. Och ja. Och då har de här mäklarinspektionen då har då lagt sig i det här. Och ja. Fantastiskt liksom. Inte ett öga är torrt någonstans alltså. Det är ju otroligt. Det är svensk kultur i sin prydo och det är någonting att vara stolt över och bevara följaktligen då i de här sammanhangen. Och ja, den här senatspresidenten Karen Fan, hon ja, annonserar då att hon tänker avgå. Och vad kan det bero på? Hon är insyltad så in i helvete överallt så att det behöver man inte ens. Ja, jag tror alla kan hitta det så att säga. Vi har det här med Doggerland igen. Vi har det här med vikingarna. Vi har det här med bigami och den rollen. Varför har hela världen haft det här med ja, med flera fruar och såna grejer? Vad beror det här på? Mm. Det verkar som någon har tänkt till här ordentligt när det gäller den socialpsykologiska programmeringsinsatsen, neurolingvistik och annat. Och 1066 ja också i det sammanhanget. Man kan nästan säga att egendomsspridning, det var väl vad det var då. Och det behöver ju inte vara så att man grävde ner de här skatterna med de här högmännen då. Av ett enda skäl. Eller en eller annan anledning kanske. Det kan ju funnits flera. Sådär.
Och vad ska man säga, egendomsspridning är ju vad det är. Det ska man också minnas i det här. Strikta vaccinkrav införs i USA. Det gäller över 100 miljoner. Och ja, det kan man ju tycka är lite dags för, ja, 10 000 spänn liten kanske för dieseln här hemma då, eller motsvarande. Och ja, det är ju lite sådär halvtråkigt faktiskt att det ska gå som det gör. Men det måste göra det. Det måste göra det helt enkelt. Här hemma är ju, ja, det blir bara sämre alltså. Och nya uppgifter, kommunens utredning är klar innan Mikael hisslades död av polisen. Det, folk måste alltså nu få glasklart för sig att det är ingenting att lita på, de här jävla trallgökarna. Alltså det spelar ingen roll vilken mössa eller lackskärm som de här jävla snuttjullerna sätter på. Det gör inte det. Det är Sjöqvist ändå. En och samma jävel liksom. Och ja, så. Domstolarna trångboda i Härnösand tvingas flytta av säkerhetsskäl. Det vanliga skälet annars är det för det här modus operandit och standardförfarandet är att när korruption ska döljas, då brukar man vidta sådana här flyttåtgärder. Faktiskt. Och det kan man ju också minnas. Det kan vara bra i det här läget. Och kött borttaget från hyllorna i Örebrobutiken. Och det är ju också sådär lite wakey-wakey på det då. Och jag tror att det är kanske bra att tänka efter nu här. Vad är det man vill åstadkomma för opinionsbildningseffekter egentligen? Faktiskt. Det är bra att tänka till här nu. Det är nyttigt för alla att fler gör det. Jaha, och vad ska vi säga? Dutch Supreme Court backs Russia over Jokos oligarchs in, ja, 57 miljarder arbitration case. Och det här är alltså Mikhail Chodorkovsky det handlar om i den delen. Och, men det som händer här, det är ju att man öppnar ju lite dörrar då faktiskt, för att det finns ju fler sådana här Hermitage-fonden till exempel. Och den här Jokos-historien, det var ju ren plundringspryl naturligtvis också. Och då finns den här Bill Browder, och finns den här Magnitsky-akten. Och det var Bill Browder som anmälde Swedbank av någon anledning. Ja, får man tänka till här helt enkelt. Det är ju ganska snävt i kurvorna just nu, och det innebär ju att då ställer hårdare krav för bidrag. Alla får bidra, säger då Maggan istället här, och jag vet inte. Landsmorden får nog tänkas få några epitet med avseende på linjetalet i fråga det här alltså. Och ja, jag vet inte. Vinden blåser för oss Socialdemokraterna, för det starka samhället, för jämlikheten, för värderingarna, lösningarna. Ja, jag vet inte, man, ja, hon är ju lite, jag trodde väl att hon skulle kanske ta sig en annan framtoning, men eftersom hon tar den här rollen nu så, ja. Men får man ge, hon är lojal med sin man i alla fall. Det får väl vara vackert så helt enkelt. I övrigt verkar det inte vara mycket att hämta i något som helst sammanhang. För den som tycker att finanskrisen är för abstrakt, klimatfråga för avläsning, så blir pandemin det slutliga beviset på att högerns lösningar inte klarar dagens problem. Och jag vet inte om den här partiseringen och fördelningen eller utdelningen då, eller höger och vänster frågan är någonting som löser skitmycket då, men det kan ju vara så. Det får man fråga Magdalena om, numera partiledare för socialdemokratin, eller som Torsten Nothin sa en gång, så att han älskar socialdemokratin, men han står inte ut med socialdemokraterna. Och ja, vad ska man säga? Det är pinsamt, och det är bortom pinsamt också. Det är bara att konstatera nu. Jaha, Volvo och Vattenfall gör kampanj med Biden då, och jag vet inte vad man ska säga. Det är som det gör ett pedagogiskt exempel för att skapa en optik kring vissa företag. De här jävla företagen, de är naturligtvis centrerade runt det gamla vanliga klusterföretaget i mitten då, och det vet jag inte om vi behöver nämna, men det tror jag ni fattar ändå. Och ja, jag vet inte. Hej och hå. Det är ju bara så här lätt nu. Och så här lite kvar. Det är bara att stå på.
och mala helt enkelt. Jaha, Greta Thunberg, ni kan stoppa upp er klimatkris i röven som sagt. Och det är ju lite speciellt. Faktiskt. Det tycker jag nog. Ja, allt är inte vad det ser ut att vara helt enkelt. Det är ju lite sådär udda kanske. Och ja, sänk åldersgränsen för rösträtten till 16 år, säger Miljöpartiet. Nej, men kom igen, vad bra. Liksom, det blir fantastiskt. Det är, finns stor visdom i de här 16-åringarna. De har verkligen upplevt det på sin... Mm. Pass, pass, pass. Så, det blir så bra så. Ja, och den här Amanda Lind får gå utan vidare kommentarer faktiskt. Och Pfizer talar om för små barn då att de, ja så att säga, de här injektionerna de tar, de gör att de får superkrafter och blir superhjältar. Och ja, det är ju seriöst såklart. Det kommer alla tycka är skitbra förstås. Och partiveteran, det blir Biden mot Trump 2024, det är inte vem som helst, det är John Podesta som säger sådär. Och det kan man ju tycka är lite, ja, som vi har tagit upp tidigare idag, taskig timing helt enkelt. Covid-smittan ökar bland fullvaccinerade svenskar, det är också fantastiskt, helt oväntat, vem hade anat det? Svaret är, ingen hade anat det där helt enkelt. Det gick inte att tro bara. Fantastiskt ovanligt och udda. Vi har den här historien med, ja, situationen juridiskt sett i, kring valet i USA. Och när då inte någon domstol ville ta parti för Donald Trump i det här. Och han gjorde som han gjorde ändå för att så att säga exponera den här situationen. Och då är det ju frågan om, kan de då ta sitt förnuft till fånga? Eller är vi så att säga fångade i en loop där det är militär intervention i öppen dagar som kommer att krypa fram? Det vet inte vi än, men ja, som sagt, vi har ju hoppats det ena, och det kanske är så att vi blir lite besvikna i den delen. Det blir ändå som det ska bli, så det är ju lite marginellt då att sitta och uttala sig kring det där, vilket som är bättre eller sämre faktiskt. Det stora är i alla fall att rättssystemet är tämligen korrumperat. Och det måste man göra någonting åt, annars är det ingen mening med någonting eller. Och det är ju ingen liten sak kanske så här på fredag eftermiddagen. Och som sagt, John Podesta, han jobbar numera inom den liberala tankesmedjan Center for American Progress i Washington. Han grundade den här 2003 och var egenskap av chef för den, som han damp ner i Stockholm i början av november nu, alltså den här veckan. För ett runda bordssamtal om progressiv politik arrangerad av Socialdemokraterna och tankesmedjan Tiden. Ja, det är ju fantastiskt alltihopa. Vad skulle kunna bli fel liksom? Det är utmärkt bra alltså. Grävmaskinisternas intresse för arkeologi kan ha räddat fornlämningen, och vi är samma tema som vanligt alltså. Det är lite Doggerland och det är lite vikingar och det är lite runor och så vidare. Ja, det är ju lite älges nästan va? Det går om. Igen. Ja. Sen händer det någonting. Nordea höjer boräntorna. Det minskar inte den ackumulerade räntekostnaden helt säkert. Det påskyndar sönderfallsbeloppet. Ingen snack. Så är det. Och sen börjar man då med återlösen på aktierna. Det innebär någonstans nu att ja, man måste se till att den svenska befolkningen vaknar. Och vill de inte vakna på något annat sätt, ja då får man väl se till att ta ifrån dem deras bo. Eller i alla fall får det att se ut som att man kommer ta ifrån dem deras boende. Och sätta dem på barbacke. Hur det här kommer att effektueras, det vet vi naturligtvis inte, utom att det inte kommer att bli så, för då finns det ingen marknad för det där sen, då banken sitter med svarte petter hur de än gör i alla fall, så det behöver man liksom inte orda om särskilt mycket. Och man hävdar naturligtvis då att ja, det är ju ökade upplåningskostnader då, och eftersom lånetillfället är det ögonblick då pengarna skapas, så ja ja, vad fint då liksom. Och så vidare. Mm, det blir skitbra.
lärarnas, eller jag vill säga, men lokförarnas fack, inte lärarnas fack den här gången. Skandal att det har gått så lång tid, och det handlar om Saltsjöbanan naturligtvis och de här bromssystemen och grejer i det här. Det där är lite... Vilka var det som tillverkar dem där egentligen? Ja, det är lite eljest faktiskt. Och det är ju en jävla stapling av utvecklingsförlopp nu. Och det är så tätt alltså. Det är strålande tider, härliga tider. Det är fantastiskt att få vara med om det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Och vi får väl anpassa oss lite grann till omvärldsutvecklingen i den här veckan som kommer nu, tror jag. Kanske inte ska gapa så mycket sådär, för jag tror att det är de tänker nog börja gapa här nu när som helst. Men det är mycket som pekar på det. Och det är väldigt anmärkningsvärt det här med de här dörramfönstret alltså. Åtalen där, vilka som kommer in, vad det kopplar till, hur det kopplar vidare till Sverige. Ingen kommer missa det mest Clinton Soros lojala landet på jorden. Ingen kommer missa att Carl Bildt skulle föreslås av Hillary Clinton som förhandlare när det blev stökt i Albanien. Och så vidare. Men det är lite fantastiskt där. Det är inte så smått. Och naturligtvis man John Podesta och hela gänget där, de är lika stacklade som alla andra. Han är inte så dum i huvudet så han åker hit och sätter och snackar som med Socialdemokraterna, och det sker samtidigt som de väljer ny partiledare som heter Magdalena Andersson, som är gift med Rickard Friberg som sitter på Handels. Nej, det är ingen tillfällighet. Handels sponsrat av Epstein. Ja, med Barbro och Karin Enbom. Och så vidare i det här. Och som sagt, vi har tagit det 100 miljoner gånger. Och ja, med det så skulle jag vilja säga så här, att då är vi lite färdiga idag. Och det är spännande, det är det. Och det är roligt att ni är med på det här. Det är roligt att ni börjar driva, det är det. Och tillsammans så ska vi driva det här över mållinjen, långt över. Och vi kommer hamna längst fram i det här. Så är det bara. Men det är USA som har varit den vita handen. Det är därigenom det har gått i verkställighet. Och det går inte att säga att det finns en liten girig finansfamilj någonstans. Det köper de aldrig. De måste ha tillräckligt på fötterna i det här, i sin egen beskrivning av verkligheten, innan man kan sälja det. Nu börjar man komma till det här ovanpå Soros. Vad kan det vara? Vad kan det vara? Ja. Det kan vara någon i alla fall. Så är det. Mm. Och vi vet inte heller vad Investor har förhandlat sig till i de här sammanhangen. Men som sagt, det är nog inte särskilt trovärdigt att de kommer ur det här med någonting som liknar det som har varit, i alla fall det kan vi nog utgå ifrån faktiskt. Muterna ska upphöra, sa Donald Trump 2016. Kära vänner, jag önskar er en riktigt trevlig helg. Och sen får vi se om vi hörs i helgen eller på måndag. Vi vet ju inte någonsin egentligen här nu vilken riktning som vilket utvecklingsförlopp övergår i här nu. För att skapa de mest gynnsamma synergieffekterna för att nå i mål med det här på slutet. Men det kommer att bli bra. Det är alldeles säkert. Det här är planerat. Det har planerats duktiga tag alltså. Så är det. Och tänk på en sak till. Ni är... Ja. Så att säga, under övervakning ska jag inte säga, men ni är betraktade från utsidan, ni som håller på här nu. Det är så. Det går inte att ha det här dårpippilandet på det sätt som har varit.
Och Magdalena ska inte vara statsminister särskilt länge. Men hon får väl en liten underlivsporslinsk anstrykning skulle man kunna tänka sig. Det ska väl göras en del skit här helt enkelt. Och det är väl onödigt att den skulden hamnar där den inte hör hemma. Eller hur? Så. Med det, kära vänner, en trevlig helg till er alla, så hörs vi senast på måndag. Trevlig helg.